Välkomna till programmet Sista sväng som vi presenterar här på Travet. På fredag är det äntligen dags för julbordspremiär på restaurang Spiken. Och eh, ja, det känns ju lite ändå att, eh, ja vad ska jag säga, inte julen antagligen, men i alla fall lite vinterfeeling nu med, med lite lätt snö ute, Johan. Ja, precis. Nu börjar man känna att det närmar sig. Exakt. Ja, Förra veckan så satte vi i v för johan Ja precis, det blev full pot och Bookers, den, vår stora spiker det gjorde ju sin plikt. Mm. Och eh, Fantastiskt härliga travtävlingar här nu på fredag. Ja det är alltid med finalerna i tre och fyra orienserierna. Det, det gör den här dagen alltid lite extra. Mm. Hela 150 000 kronor i första pris i varje lopp där. Ja, topptävlingar nu på fredag. Gå in och boka er plats på kalmartrav.se. Vi har fortfarande lite platser kvar i restaurangen till vår julbordspremiär. Så Trav upplevs såklart bäst på plats. Ja, vi går. Genom omgången och vi börjar på med V641 och den kör vi på Romme. Ja precis, stor favorit kommer nummer 8 One Crystal bli. Har gjort två lopp i ny regi efter Daniel Redén. Inte riktigt varit några fullträffar och Nej. jag tror att den här blir väldigt stor favorit. Så det är ingenting som jag går rätt ut på. Ja det verkar som det väldigt stor vit. Men ja, då finns det ett värde att gardera. Ja precis. Och det gör du med vilka? Jag gillar den här nummer tre, Solkatten Star. Den höll bra på Solvalla senast. Det var ju i somras. Men den brukar alltid gå bra efter vila. Vann ju V86 under Visby kvällen i, mm. i augusti där ju. Så att det, den är bra den kan öppna ganska bra i volt. Så den får ni inte glömma. Nummer sju, Edelweiss avslutade bra senast. Kommer med toppform. Nummer sex, Starstruck. Det är en typisk outsider. Och nummer fyra Maverick Meer var vann väldigt lätt senast. Så att, det är väl de här fyra som utmanar favoriten med lite plus på Solkatten Star. Mm. B64 2 och ja här kommer vi få en ännu större favorit i hemmahästen nummer 4 Maroon Dane. Almhedens fantastiska häst och Ja, Johan, kastar du över och spika. Nej, vi har väl en tendens att inte riktigt hålla de här jättefavoriterna i handen. Och jag tycker att jag hittat två motbud som ska kunna utmana Maroon Day den här fredagskvällen. Så att, eh, jag vill ta tre hästar på min kupong. Och du skulle säga anledningen att du då för att hitta lite värde i V64 och få upp pengar, ja, värdet på V64 helt enkelt. Ja, det, den här tävlingsdagen brukar gynna de tre- och fyraåringarna som kanske inte gått max under säsongen utan har formtoppen prickad nu till, till i november. Mm. Vi pratade om nummer tre, Parker Lane innan. Jag antar att den är ett av motbruden? Ja, det är ju en som inte riktigt fått några rejäla fullträffar på slutet. Satt bombfast senast på Jägersro i loppet som Maroon Day vann. Hade ju bakspår då. Jag tyckte den såg jättefin ut. Kan Roger Malmqvist hitta en fin position här så jag tror jag den kan utmana favoriten. Så den vill jag ha med. Och du sa en till, nummer? Ja, Nio Boscha Diablo. Det är en väldigt kapabel häst från Untersteiners. Eh, körde ju tight mot en konkurrent senast eh, på Solvalla i Breeders Crown semifinalen. Hade ju gått i final, Just det, ja. eh, men den blev diskad. Mm. så jättefin ut då. Eh, och man eh, vill säkert ha snabb revansch. Eh, den har bara gjort åtta lopp i år, så att den, den har också haft en ganska försiktig säsong. Men vi hejar såklart alltså på hemmahästen, nummer fyra Maroon Day. Vi går vidare till den tredje avdelningen. Kallblodslopp på Romme, här hittar vi spelvärda Spiken i omgången. Du spikar kallblodsloppet Johan? men jag har tittat på nummer två Tim Tabak i lopparkivet. Jag tycker det är en härlig häst med, med, med ett fint driv och vann väldigt lätt senast på Eskilstuna. Och kan öppna bra bakom bilen. Jag fick väldigt bra känsla för nummer två Tim Tabak. Och här tror jag faktiskt nummer 6 Hövdingen blir favorit om jag har räknat ut det här rätt. Jag kommer med tre raka segrar inför man testade norskt derbykval. Där blev det galopphästen som så bäst ut. Och kanske behöver loppet också. Så det tycker jag gör nummer 2 timtabak väldigt intressant. Snyggt! Spik i den tredje avdelningen. Nummer 2 timtabak. Fjärde avdelningen på Kalmar, och ja, det här känns väl som ett hyfsat öppet lopp. Eller blir nummer 5, Chelsea, storfavorit? Den kommer vi dra väldigt mycket spel. Avslutade bra senast, bakom nummer tio Wingsuit, som vann det loppet. Nu är det ombytta roller i spårfördelningen. Men Chelsea kan ju öppna bra, och sitter den i ledningen så har den en bra chans. Men det är ingen jag litar på fullt ut. Nej. Vad hittar vi då bakom? Hennessy Amor var ju Peter nöjd med, vann ju det här Puncturett-loppet näst senast här på Kalmar. Mm. Eh, sen hoppade den på Hamsta och avslutade bra som sexa. Eh, från ett fint läge tycker jag den är tidig. Eh, Nio, Keeping the Shadow, Okej, okay. Vi ser en fitt senast på Jägers, för den sparar spiden behöver inte den vara borta. Eh, och sen två hemmaskälla kan vara nummer ett, Wata Bill som var ute i ett ganska tufft lopp senast på Jägers. Och nummer sex Estelle So som sputtade bra här på Kalmar. Eh, så eh, jag tycker det finns eh, mm. några eh, outsiders som kan vara med och blanda in. Sen har vi med också då Wingsuit som vi nämnde, nummer 10. Många hästar i fjärde avdelningen. Vi går vidare till den femte avdelningen, upp på Romme. Mm, här garderar vi ganska friskt också. Nummer 4 Bubble Lane var sämre senast på Solvalla. Den är snabb, utvisat fin fart. 10 och VF gillar jag. Och sen nummer 7, Burnit Down Oase. Fick ett ganska tufft lopp senast och gjorde det bra. Draget i loppet, det blir nummer 12, Sahara E-Type, som har ju startat de flesta gångerna i Tyskland då, och då står man ganska bra inne i klassen. Vann på ett fint sätt senast. Och blir lite fart på det här, tycker jag den är intressant. Jag tycker den visat fin fart när man tittat i tyska lopparkivet mm. också. Mm. Eh, garderar man ännu mer tar man med, num eller jag tar ju med givetvis nummer ett First One Out. Eh, som höll bra näst senast och kan öppna bra från start. Och sista strecket nummer 5, SG, Edison som kommer med fin form. Men glöm inte nummer 12, Sahara E-Type. Mm. Eh, sjätte och sista avdelningen tillika då finalen i serien här på Kalmartravet. Och eh, ja, jag antar att du inte spikar heller. Nej, vi har ju gått kort i början yeah. och eh, haft spiken. Så vi har råd med några i sista med. Ja, jag nummer du... tio, Amando Salazar har ju imponerat på slutet. Vann ju eh, här på Kalmar näst senast. Gick ut mm. på Solvalla gången efter och var riktigt bra efter ett tufft lopp. Den tål att göra en del i spåren, så på tio så... så Farligt. Creedish nummer 7. Jag tyckte det var ett jättefint intryck senast på Jägersro. Det är en häst som Lövgren håller rätt högt. Och den är min första häst, men jag måste välja i sista avdelningen. Mm. Har du något mer där bakom? Nummer 5, Mondo Diablo går ju ner i klass. Var ju med i kriteriet. Och den här nummer 4, Lake the Snake, tyckte jag var positiv på Bjärke senast. Gustav Johanssons hästar går rätt bra för dagen. Så det kan vara en skräll att se upp med. Och sen nummer ett, Blixt ska gå med bike för första gången. Det är ju en intressant ändring. Mm. Nöjda så? Ja. Passa på att köpa andelar till det här systemet då. Och hur gör vi det Johan? Gå in på ATG's app, klicka på butiksandelar. Man söker efter Kalmartravet. Där finns andelen för 130 kronor. Sätter du den för andra veckan i rad helt enkelt. Ja, vi hoppas på det och litar på spiken två Tim Tabak i den tredje avdelningen. Som sagt var, in och boka era platser på kalmarta.se Kan ni inte komma nu på fredag så kör vi även julbord den 6 december. Så se till att komma hit under december månad och njut av härligt trav och framförallt god mat såklart. Tack för att ni tittade på sista sväng och på tillseende.